Dag 359. Jesus i öknen. Sedan fördes Jesus av anden ut i öknen för att sättas på prov av djävulen. När han hade fastat i 40 dagar och 40 nätter blev han till slut hungrig. Då kom frestaren och sa till honom: om du är Guds son, så befall de här stenarna att bli bröd. Jesus svarade: det står skrivet, människan ska inte leva bara av bröd, utan av varje ord som utgår ur Guds mun. Matteus kapitel 4, vers 1-4. Överskriften till berättelsen om när Jesus sätts på prov av djävulen i öknen är Jesus frestas. Ordet som används för att beskriva de vedermödor som Jesus utsätts för är samma ord som används i bönen Vår far om prövningar. Det finns en struktur i frestelseberättelsen som man kan lära sig något av. 3 gånger upprepar djävulen orden om du. Frestelsen vänder alltså blicken mot oss själva. Om du, om du, om du. Gång på gång ekar orden som riktar blicken mot oss. I alla frestelser är det som om vårt ego växer. Frestelsen hugger alltid där vi tycker att något fattas. Jesus har fastat länge och det står uttryckligen att han är hungrig. Frestaren pekar då på att han borde få något att äta. Visst är det en rimlig begäran att kunna göra bröd av sten. Tänk vilken vinst för hela mänskligheten. Om han inte får mat ganska omgående är ju hans hälsa i fara. Begär handlar om ett verkligt behov som inte är omhändertaget. Nästa nivå i frestelsen handlar om vad Jesus borde kunna förvänta sig. Djävulen ställer honom högst upp på tempelmuren och ber honom hoppa. Visst borde Gud skydda sin egen son från allt ont. Han lever ju i Guds vilja varje dag. Något måste han väl tjäna på det. Om inte Gud skyddar sin egen son, varför ska då någon vilja följa honom? Tredje delen av frestelsen handlar om vem Jesus borde vara. Han är en obemärkt landsortspredikant, men hela världen borde inse hans geni och hylla honom. Visst är det konstigt att Guds egen son föds i ett stall, drar runt i byhålor i utkanten av romarriket och till sist dör på ett kors på Galgbacken utanför Jerusalem. Visst borde en så enastående person som Jesus förtjäna ett bättre öde. Vad kan man dra för slutsatser av frestelseberättelsen? Frestelsen ställer alltid vårt ego i centrum. Den drabbar oss alltid där vi upplever att vi saknar något. Frestelsen handlar alltid om vad vi behöver, vad vi borde kunna göra och vilka vi borde vara. Behov, förmåga och identitet. Jesus svarar frestelsen med att peka på Gud. Istället för att bli mer och mer uppfylld av sin egen brist och sitt eget jag, vänder Jesus blicken till Gud. Kortfattat kan man säga att han förväntar sig att Gud ska mätta honom. Han lämnar sitt öde i Guds hand och han ger all ära till Gud. Istället för att bli allt mer uppfylld av sig själv låter han Gud fylla tomrummen. Gud välsigna dig den här dagen.